9 oktober idag. Idag skulle jag ha tagit ut min spiral hos barnmorskan. Men eftersom att jag blev förkyld, fick ont i halsen ett par dagar sedan, så fick vi boka om tiden. Och de vill ju tydligen att det ska gå typ 2 veckor efter att man har varit förkyld. Och sen under höstlovet så tar de bara emot gravida kvinnor. Det är inte jag. Så får vi lov att vänta lite till. 2 november har jag min nya tid. Du inte har bråttom. Vi är ju 2 om att skaffa ett syskon till Elinor. Så därför tänkte jag att vi ska prata lite tillsammans idag. Jag är lite nyfiken på vad du känner, för att det här hör ju inte till vanligheten att vi sitter ner och har något deep talk egentligen, utan vi pratar ju ganska mycket i förbigående. Men jag tänker så här, hur känner du nu inför att vi planerar att skaffa ett syskon till Elinor? Ja, hur jag känner. Ja, hur du känner. Ja, vi vill skaffa en till unge. Det är roligt när den når. Jag vill ha en till. Varför vill du ha ett syskon till Elinor? För att det är roligt med barn. Och roligare att ha 2 än 1. Liksom. Även om det, eller nu tycker jag det är jättekul. Men jag tror att det är bra för Elinor att ha ett syskon. Du kommer ju från en familj med 3 syskon. Eller alltså 9 3. Och jag kommer ju från en familj där vi är 2 syskon. Vi har ju pratat lite innan så här om hur många barn vi ska ha. Du har, innan vi har skaffat barn, så har ju du pratat mycket om att det här man kanske skulle ha 3. Medan jag kanske har varit fast vid 2. Hur känner du nu? Ja, att man kan börja med en till. Liksom. Så kan det hända att det räcker. Liksom. Och jag är fortfarande fast besluten av att 2 räcker. Då kan man ha en varsin liksom, och ta hand om i taget. Jag vill gärna att dela båda. Ja, såklart. Men jag bara menar att så här, ja, du skjutsar till fotbollen och jag till hockeyn. Liksom. Lite så. Rent faktiskt tror jag att det är lättare med 2. För vi är 2. Vi har ju också pratat lite grann så här om hur lång tid är bäst mellan barn eller mellan syskonen. Och återigen då så kommer ju du ifrån en familj med 2 år emellan varje syskon. Och jag och brorsan, vi har ju 3 år emellan. Och nu är ju den här 2-årsgränsen passerad. Känner du att det är bråttom att sätta igång, bortsett ifrån att du vill ha barn? Känner du att det börjar bli bråttom liksom, så att det inte blir mer än typ 3 år? Ja. Låt säga att det skulle bli 4 år emellan. Känner du att det är för mycket? Varför? Det kan ju inte ta här. Det kan ju vända sig mot mig några år sedan när de är äldre. Ja, det är sant. Jag har ju alltid sagt att 3 år är ganska bra emellan, eftersom det är så mellan mig och brorsan. Liksom. Ja, för det är alltid komma överens. Jag förstår. Nej. Jag har ju ingenting att jämföra med. Så det kan ju också göra en stor skillnad. Liksom att, alltså du har ju dina 2 år att referera till. Om det går enligt plan nu så blir det ju någon form av, inte kompromiss, det blir närmare 3 att komma på. Ja, men det blir en bra kompromiss. Vad ser du mest fram emot med att skaffa en till? Nej, men det är något att se dem leka tillsammans. Mm.
sen de fram mest emot. Och så, det är ju mysigt när de är små, men det är roligare när de är äldre. Som det är roligast när Elinor nu, alltså av den tiden som hon liksom har varit med oss här. Så att ja, jag kan man längtar typ till den tiden för nästa liksom. Ja, absolut. Jag kan också tänka mig, som jag gick ju hemma och var mammaledig de första 9 månaderna med Elinor. Och då är det ju också lättare för mig att se allting som händer, medan du kommer hem till en bebis som kanske inte verkar göra så mycket, utan ja, men det är så här, nu har han börjat jollra eller nu har han börjat göra se eller så liksom. Så att det är säkert roligare nu när både du och jag kan se utvecklingen på samma sätt, men också kanske att man kan ju kommunicera med Elinor. Men som när du kom hem häromdagen och hon berättade om äggen som hade gått sönder. Och att hon berättade att äggen har gått sönder, hon har tappat dem i golvet och att mamma har torkat upp. Det är ju superhäftigt. Och det är ju någonting som bebis inte kan göra, den ligger mest där liksom. Ja, fast jag tycker man såg en utveckling då med, och det var ju häftigt. Det var ju någon dag på jobbet liksom, om man kom dit och berättade för kollegorna typ, om man hade vänt sig första gången. Man var helt exalterad och ledde på en vecka typ. Och sen så här, ja, de flesta var inte barn i min grupp, så det var typ så här. De kanske inte... Big de var så här, wow, liksom. Men så det, alltså, det är klart man såg grejer då med, men det är ju verkligen någonting annat som du säger, att kunna kommunicera och busa och leka på ett annat sätt liksom. Och ja, precis. det är ju roligare på så sätt att interagera med varandra. Absolut. Nu har ju covid ställt till det ganska mycket. Och som jag har berättat i ett föregående klipp så fick ju vi göra om våra planer lite grann. I och med coronan då, att vi fick skjuta på vår plan att skaffa barn. Som det ser ut nu så får ju inte en annan förälder än mamman följa med in på till exempel ultraljud och på undersökningar. Och där var ju du väldigt närvarande med när vi väntade Elinor. Känner du dig orolig för att du ska missa delar av graviditeten på grund av corona? Ja, alltså då vill man väl vara med. Men jag tror att det väger ändå över med tiden liksom. Jag tror ändå att det är viktigare för dem att ha tajtare ihop i åldrarna och ha glädje av varandra mer än liksom bara jag ska vara med på alla dem nu. Okej, vi spolar tillbaka tiden lite grann. Ungefär 2,5 år. Till den dagen som jag berättade för dig att jag var gravid. Då kom det lite som en överraskning för dig. Där jag visade en t-shirt som jag hade köpt / gjort. Har du känt dig besviken över att du inte fick vara med när jag tog det positiva testet? Nej. Det är inte. Inte? Sen skulle man inte svara. Nej. Det är 10 följdfrågor på det här. This is not according to plan. Nej, men för jag tänker så här att när det är dags sen att liksom börja kissa på stickor. Om du känner liksom att du vill vara med på det, eller tycker du att det är bättre att jag sköter det och sen så berättar jag för dig på ett eller annat sätt att we're pregnant. Alltså, jag vet inte, spontant tänker jag så här att du berättar när du vet liksom. Ja, jag vill inte veta varje gång du tar det liksom, men jag vill veta så fort du vet. Så det behöver inte vara någon big surprise, utan det räcker att säga typ så här, ja, nu har jag gjort det liksom. I'm a practical man. Ja, jag vet att du är det. Ja. Ja, men det ska bli spännande det här. Jag känner mig lite besviken över att jag inte fick ta ut min spiral. Eftersom jag gärna vill få koll på liksom hur menscykeln ser ut och hur kroppen fungerar utan de här extra hormonerna som man får. För det har jag ju ändå levt med i större delen av mitt vuxna liv.
Det ska bli jättespännande. Mm. Hur tror du att det är skillnad från att ha ett barn till att ha 2 barn? Ja. Dubbelt upp. Men ja, det kommer det vara. Framförallt i början liksom. Men som sagt, återigen kanske när nästa är i den här åldern så kommer det ju nog kunna vara lite mera liksom också självgående med varandra. Mm. Ja, men absolut. Och det som blir väldigt sjukt att tänka på då, låt oss säga då att det blir typ ganska exakt 3 år emellan barnen. Då blir ju Eleanor typ 6 år. När det barnet är i Eleanors ålder nu. Nej, vad blir det? 5. Jo, precis. Hon fyller 2 nu. Mm. Och då Mer 5 då. ja. Ja, det är helt galet. Mm. Spännande. Har du något att tillägga? When do we start? Mm. Ja, men vad nice. Vad kul att du ville vara med och prata lite. Jag vet att du inte är superbekväm med det. Nej. Men det var trevligt. Vi borde göra det här oftare. Eller, men alltså, Framför kameran. nej, det behöver inte nödvändigtvis vara framför kameran. Men off camera tur. Det är mysigt. Ja. Som sagt, 2 november är det dags att ta ut spiralen. Hoppas jag, för jag vill inte bli mer sjuk. Får se om det dyker upp någonting innan dess. Mm. Ja, Puss, puss. puss.